Ja, det här är Anna Lorenz från Rights and Brands och frågan till henne är vad får Rights and Brands ut av Formex-mässan? Vi är här för att fira att Mumin fyller 75 år 2020 och det firar vi med en kampanj som heter Vårt hav eller Our Sea där vi samlar in pengar, vårt mål är att få ihop 1 miljon euro för att rädda Östersjön. Så det är vår stora fokus när vi är här. Så vi visar upp olika produkter. Vi har även lite kaffeprovsmakning här borta och lite tryfflar. Och sen har vi flera av våra samarbetspartner som ställer ut runt om på mässan. Framförallt med fokus på Our Sea.